Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets andra adventskalender. Jag trodde inte det skulle bli Lumene, men det blev det. Det var nästa som har släppts och det här ska bli så himla roligt. Innan vi börjar och slita upp hela adventskalendern från Lumene 2020, så vill jag bara säga hej, välkommen hit. Glöm inte bort att prenumerera. I år ska vi slå förra årets rekord. Vi ska öppna alla julkalendrar vi bara kan, adventskalendrar, skönhetskalendrar. Och det ska bli så himla roligt. Jag kommer tävla ut flera stycken. Vi kommer ha pisskul här på kanalen. Så jag hoppas verkligen att du prenumererar så att du stannar kvar och ser alla härliga små videor. Utöver det så uppmuntrar jag er jättegärna att använda min reklamlänk om ni bestämmer er för att köpa kalendern. Det gör att jag kan köpa alla ni vill se utan att personligt bankrutta mig själv. Så det skulle betyda jättemycket. Alla sådana länkar är alltid länkade här nere. Och då tjänar jag alltså lite pengar när du klickar och handlar via länken. Men nu tjatar vi inte något mer utan årets andra adventskalender, Lumene 2020. Låt oss börja. Jag öppnade Lumene, det här är tredje året i rad som jag öppnar Lumene på min kanal. Vi börjar här nere i ettan. Ni får se lite grann men tyvärr inte jättemycket. Första luckan är helt enkelt Lumene's Arctic Hydro Care Rich Day Cream. Den här har jag testat tidigare men tyckte verkligen mycket om, men det är inte en personlig favorit för att jag får lite finnar av den. Men jag tycker om den, är väldigt rik och bra kräm. De verkar köra samma koncept som de har gjort de flesta åren. Då är det den här typen av storlek, det är 15 ml. Så det är ganska generösa storlekar men inte super. Då känns det som att det kommer fortsätta det här. Men vi återstår att se, Lumene är ett eget märke, det här är inte en Sidas märke eller ett sektor, utan det här är ju bara deras egna produkter. Och då kan de ju inte ha fullsize på allting, då skulle kalendrarna bli jättedyra. Men superkul med Arctic Hydro Care, det är en bra moisturizer, speciellt om du är ordentligt torr. Låt oss se, här uppe är nummer 2, jag gillar verkligen hur lätt de här luckorna är att öppna. Jag kanske inte ens kommer att behöva min pincett. Det här är deras Nordic Sea Pure Glow Cleansing Balm. Och den här tycker jag jättemycket om. Svinbra rengöring. Ta bort allting, smink, vattenfast mascara etc. Doftar gött utan att vara alldeles för mycket tillsatta parfymer. Har vitamin C och Wild Arctic Cloudberry, som jag har absolut noll aning om vad det är för någonting. Men då vet ni. Det var nummer 2. Låt oss se vad som är sen. Då är det nummer 3 givetvis. Jag ser inte nummer 3, där är nummer 4. 3, 3, 3, 3, 5, 3. Där. Jag gillar verkligen att den är lätt att öppna. Oh! Sedan är det ett Rose Lip Balm från Moomin och Lumene. Det här är ett Rose Lip Balm, helt enkelt 10 ml. Vi har fått läppbalsam de andra åren också, de har varit jättebra. Jag har använt dem nästan alla år. Svinbra, jag gillar också ros och det tror jag att många tycker om. Speciellt på sådana här typer av läppprodukter. Så det låter ju givande och mycket bra. Moomin. Moomin, Moomin, Moomin. Nummer 4. Det blir lite finska stereotyper här. Oh, en full-size mascara. Det är deras Nordic Berry Curl Mascara. Och det är alltså en mascara med blueberry, crowberry och lash curling complex. Och det står att det ska vara en instant curl och length. No smudging. Det låter ju livande. Det låter lovande tycker jag. Jag gillar att de blir lockiga, tänkte säga, det kanske inte är det bästa, men kurvade och att de inte smetade i några av mina favoritegenskaper eller vad man ska säga hos en mascara. Så det låter ju bra. Jag ser att mitt batteri redan blinkar, sjukt orutinerat. Jag måste ta och fixa det, men vi går in i nummer 5, kör några till. Där i är det en nej, att Lumene inte lär sig hörni. Det här är Nordic Cheek. Chick, kanske Cheek, ja, Under Eye Concealer i oklar färg. Alltså man kan inte lägga en concealer i en adventskalender. Det är samma sak, jag är helt övertygad om att vi kommer få, ni vet, serumet, Beauty Balm serumet, typ vad det heter. Och det kommer vara i färgen medium och det kommer irritera mig i år igen. För att vi är inte alla, liksom, en och samma nyans utav beige liksom. Det är hopplöst, snacka om att eliminera en stor del av marknaden. Fruktansvärt pinigt faktiskt. Det här blir jag inte glad över, jag blir inte bara inte glad, jag blir förbannad ärligt talat. Synd, för concealern i sig är bra. Men man kan inte ha en och samma färg i alla. No sir, thank you. Nummer 6.
där är det en liten kräm igen. Om jag någonsin får ut den här. Så! Det är deras Nordic Sea Sleeping Cream. Den här tror jag inte att jag har testat. Jag har testat lite från Nordic Sea, men inte hela deras serie. Och det här är alltså Sleeping Creamen då. Undrar om den här är lite fetare då. För det står ju liksom Overnight Bright Sleeping Cream. Så frågan är de här plomberade eller? Ja, det var de. Då vill jag inte öppna dem för att jag kommer inte behålla allting. Som ni förstår efter alla kalendrar. Spännande. Det tror jag inte att jag har testat. 666. Här borta har vi nummer 7. Där har vi någon makeup igen. Det här är deras Intense Eye Marker Waterproof från Lumene. Eller Lumene. Jag vet inte hur man säger. Jag tror att jag säger Lumene. Inte Lumene. Och jag får alltid den finska uttalandet i kommentarerna. Att det uttalas på det här. Lumene tror jag. Lumene. Nej, jag vet fan. Fuck det. Jag kan tyvärr inte prata finska. Så jag säger Lumene. Svart vattenfast mascara. Nej. Svart vattenfast eyeliner. I like it. Den kommer vi definitivt att testa. Det kommer komma såna här videor. Testa smink från adventskalendrarna. De är alltid roliga. Lucka nummer 8. Där har vi en. Oh, den här fick vi förra året. Den var skitbra. Det är Arctic Hydra Care. Deras Rich Hand Cream. Det här är en ganska fet men ändå gick in i huden väldigt snabbt handkräm. Så den gav jättemycket fukt och fett utan att sitta på mina händer för alltid. Nu ska jag byta batterier och så fortsätter vi. Låt oss hoppas att vi fortfarande är i fokus. Och så kör vi vidare då. Det var nummer 8, då ska vi köra nummer 9. Ska se här, nej det var nummer 23 jag petade på, förlåt. Här har vi nummer 9. Och där i är det ett Pure Arctic Miracle Micellar Cleansing Water. Den här har vi också fått tidigare. Jag gillar den här, jag vet att den är också populär. Jag tenderar inte att använda micellärvatten så ofta annat än när jag reser. Men en oljerengöring är min go-to och ja, men den är poppis. Så absolut. Ja, absolut. Låt mitt humör gick ner bara för att jag blev sur på det där med concealern. Jag ska försöka vara mitt peppiga, glada jag. Vi har en till kräm och det här är deras 24 hour water gel. Det här är mer av en gelbaserad, lite lättare kräm för någon som är oljigare eller kombinationshud. Och det är ju inte jag, så det är ingenting som jag har testat eller kommer testa. Men, ja, säkert superpopulär. Som sagt, jag gillar att de blandar från olika serierna, för det är det som är det roliga. Om man är sugen på Lumene till exempel, så vill man väl gärna testa från många olika serier. Så det är absolut inget dåligt tänkande. Nummer 11 har vi här borta. Och där är deras Intense Moisturizer ifrån deras Harmonia serie. Superbra. Jag har använt den här också. Jag gillar överlag väldigt mycket av Lumenes hudvård. Så vinnande koncept alltihop. Jag vet inte vad mer jag ska säga än att den är härlig liksom. Jag gillar inte riktigt doften på den kan jag säga då. Här är en av de produkterna som jag tycker bäst om ifrån Lumene faktiskt i hudvården. Och det här är Lumenes Nordic Sea Brightening Beauty Lotion. Det är alltså typ en toner eller vad man ska säga. Och den är väldigt väldigt lik Pixies Glow Tonic som ni vet att jag älskar. Brukar applicera, även om den heter lotion så tycker jag brukar använda den som en toner. Bomullspad eller rakt på händerna och klappa in eller svepa över huden. Kanon, tror många skulle tycka super mycket om. Nummer 13 här vi är nere. Det är en väldigt väldigt fin kalender. Och den får en stor plus för mig för att den är så lätt att öppna. Ni vet att jag blir tokig på kalendrar som inte går att öppna. Nästa lucka är deras Glow Reveal Moisturizer, alltså dagkrämen i Nordic Sea-serien. Det måste ju vara en av deras bästsäljande serier tror jag. För att jag tycker att det är den serien som jag har mest om. Det är ju en lystergivande serie som är väldigt snäll mot huden. Och I think I would really like it. Actually. Vad var det ens för nummer? 13 kan det ha varit det. Där är 15, då är här 14. Åh, liten plutt. Det var det minsta lilla jag har sett. Det här är deras Hydrating Eye Gel. 5 ml. Det är inte en jättebillig kalender. Det är det inte. Så jag tycker att en del storlekar är lite väl små. Vi har fått några full size. Mascaran, eyelinern, handkrämen, läppbalsamet. Men det här 5 ml, I don't know. Den är okej för övrigt, inte mer än okej. Vi får se, 15 har vi här uppe.
Aha, okej, okay, det var den här i år då. Jag antar då att de inte kommer att skicka med den flytande serumvarianten som vi kommer få. Det här är alltså deras Instant Glow Fresh Skin Tint i Universal Medium. Alltså bara sluta, alltså det är inte okej, Lune. Det är 15 ml så det är ganska schysst. Det är ändå en foundation eller en färgad dagkräm. Jag tycker jättemycket om den här produkten. Men ni kan inte lägga in concealer och foundation i en kalender. Det är pinsamt liksom. Jag blir bara förbannad, ärligt talat. Det är synd också för ni har så himla mycket. Nu dräglar jag lite också. Lumen har så himla mycket bra produkter att man behöver inte lägga i färgade sånt. Faktiskt 16. Oh, den här serien har jag verkligen tyckt om. Det här är deras Nordic Ageless. Det här är pressade serumet. Den här har jag faktiskt i full size just nu i badrummet. Och jag tycker jättemycket om den här serien. Jag tror att det är många som tycker om den, plus att den är så himla fin förpackningar. Så det tror jag verkligen på. 17 då. Det var ju frågan. Den har vi här borta. Här har vi en ögonkräm. En full size eller? Yes. Det här blir ju då också så här, varför skulle jag använda den här liksom? Jag har fått en full size. Det här är deras Arctic Hydra Care Rich Eye Cream. Super super härlig verkligen. Jag har ingenting annat än att säga bra saker om den här serien. Jag pratade om det i början och jag tycker mycket bra om den nu. Jag tyckte inte så bra om den när den lanserades för 2 år sedan. Eller? Jag tror att det var 2 år sedan, men jag tycker jättemycket bra om den nu. Och det är verkligen en sån grej som jag brukar rekommendera om folk vill ha bra budgetgrejer och behöver en lite fetare serie. Så ja. Så la jag den på marken. Pew pew. Super super fin. Jättekul med full size också. 18. Där i har vi en Day Fluid ifrån deras Nordic Hydra Oxygen Day Fluid SPF 30. Är det här ett solskydd då alltså? Apply to the face and neck in the morning after cleansing. Ja, men det här är nog en SPF helt enkelt, en renodlad SPF. Superkul, den kommer jag definitivt behålla och testa. För att jag älskar ju att testa SPF, för gud jag har ingen aning om vad det är för nummer. 18, eller? Man blir lite sjövild. Här nere har vi då nummer 19. Och i nummer 19 så är det någonting annat. Också från den här Oxygen serien. Det här är deras Hydration Recharge Overnight Cream. Så i den här Nordic Hydra serien då, så är det här alltså nattkrämen till den gel moisturizer som vi pratade om tidigare. Det känns lite som att det är det som är temat, att man får en dagkräm och en nattkräm i de olika serierna. Och det är väl kanon, så man kan få testa och känna vilken serie som passar en. Och speciellt Lumina som har så många serier, så är det absolut ett vinnande koncept. 20. Oh, då fick vi också deras Nordic Sea Glow Boost Essence. Jättebra, jag tycker jättemycket om det här. Jag vet också att det är väldigt populärt i min smink- och skönhetsgrupp som heter Smink och skönhet på Facebook. Så är det jättemånga som ofta pratar om den här. Den här är superpoppis. Nu har man egentligen nästan fått en hel vitamin C vad heter det? Rutin, jag ska visa här. Jag har ju 5 steg här liksom. Och nu slänger jag ner någonting mer på marken. Mycket lovande och kul också. Det är 15 ml men det är ett serum, så den kommer ju räcka fruktansvärt länge. Sen har vi 21. Där har vi Hydra Gel Mask i Nordic Hydra serien. Jag tror att jag testat den här, jag minns inte vad jag tyckte. Men det är i alla fall en ansiktsmask. Det var 21. 22 är här nere. Älskar att lätt den här var att öppna, hörni. Och det är också någonting från den här Ageless, det är night creamen ifrån den här Nordic Ageless serien. Så det är ju egentligen, det är ju egentligen deras anti-age serie, which I like. 22, 23, nu börjar vi närma oss slutet, hörni. Åh, oh, why so little though? Det här är deras Blur Long Wear Primer. Och om ni såg min recension på alla Lumines foundations, så pratar jag om Blur-serien. Jag tycker jättemycket om den här, men det här är den minsta lilla som ni kunde skickat med. Ni hade ju gärna kunnat få skicka med en stor. Det hade inte skadat faktiskt med mervärdet på den här lilla busen. Men kul med en till sminkprodukt, det tror jag många av er kommer tycka. Sedan är det då lucka nummer 24. Och där är det en liquid highlighter faktiskt. Den här har jag. Så
den här behöver jag ju inte ha kvar. Jag har precis den här som jag tycker också jättemycket om. Det här är alltså Lumines Instant Illuminizer. Och den här är i färgen Midnight Sun och det är en full size. Superfin liquid highlighter. Absolut avgud. Sök bara på Instant Illuminizer här på min YouTube-kanal så kommer ni att få upp när jag använder den. Super, super fin. Den här tror jag att många av er skulle tycka var jättekul. Det var mer smink än vanligt i den här kalendern. Jag hoppas att jag har öppnat alla luckor. Jag kommer att slita upp den sen för att titta. Men så här ser den alltså ut när den är öppnad. Och på baksidan så står det ju då, det är ju faktiskt svensk lag tror jag, eller om det är EU-stiftelse så, att det ska stå på vad det är man säljer för någonting. Så man får inte sälja någonting helt i blindo. Givetvis försöker jag att inte titta på det i förtid. Men jag är ganska säker på att jag har öppnat alla luckor. Annars så blir det en surprise for me later. Men vad tyckte jag då om den här lilla kalendern? Nu i bild så får ni ju en sammanfattning på allt som är i den här. Vad tyckte jag då? Ni har redan hört min spiel om foundation och concealer i en kalender. Det är väldigt, väldigt sällan vi ser det. Och ärligt talat så är det det värsta man kan göra med en adventskalender tycker jag. Liten prov på vissa saker som lilla ögonkrämen och longwear primer. Det blir liksom nästan lite fjantigt. Andra saker tycker jag är bra, stor liksom krämerna, serumet och sådär. Man får ändå en bra bild. Det är också en hel del full size produkter. Mascaran, eyelinen, flytande highlighten, den stora ögonkrämen etc. Så tycker jag att Lumines adventskalender är värt det. Definitivt om du vill testa mer ifrån Lumine. Lumine är ett väldigt roligt märke, ett väldigt bra märke. Den är väldigt, väldigt fin. Det är stor variation på olika typer av produkter och så. Och jag tror också att det mesta, förutom då foundation och concealer, är saker som folk vill testa. Alltså mascaror, eyeliner etc. Och det är bra att de slänger in sådana full size. Så jag tycker definitivt att det här är en kalender som är värd att titta på. Kom ihåg att använda min reklamlänk om du bestämmer dig för att köpa den här kalendern. Glöm inte bort att dela de här videorna till nära och kära så att vi är många som kan diskutera kalendrar hela vägen till jul. Och givetvis så lämna jättegärna en kommentar och prenumerera. Det är det som verkligen hjälper mig framåt. Ha en jättefin dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!